Ja, men medborgare, god afton. Det är den 2 maj 2013 idag och Svante Bäckström fyller 30 år. Och ungefär 20 av dessa så har han ju bjudit på god underhållning på Västerbottens fotbollsplaner. Det fanns ett fåtal människor som inte riktigt tålde Svantes trollkonst på fotbollsplanen. Helt men för den stora merparten av oss så har det varit en riktigt härlig resa att föra med på. Många glada skratt efter tunnlar och liknande. Så det här är någonting som Eaglevision såklart vill lyfta fram och hylla på sedvanligt man är. Nu tänkte jag redan i mars att jag kanske skulle försöka göra en kraftansamling och försöka göra klart den första entryn i YouTube-serien Hommage till Gärdsgård, där ju Svante naturligtvis är första nummer ett, helt enkelt. Men jag insåg ganska snart att jag inte hade några 2 veckor av heltidsarbete att lägga på detta. Så här kommer en sorts budgetversion på det hela och det är bättre än ingenting. Så Eaglevision presenterar den där jävla trollkarn. Honom hyllar vi. Varsågoda. Oj då. Oj, oj, oj. Svante hittar på. Förnedrar. Skottet för mål. Svante! Gå, gå, gå! Rinner förbi, Svante. Ja! Lyck, Svante! Bjud på publiken här också. Fick du med målfest? Ja. Nu ska jag kunna missa. Svante är lugn där. Kroppsspråket tar han med sig också. Ja! Trevligt. Oj! Gummifinten igen. Tunnel. Täcker igen. Svante går rakt igenom här nu. Ja! Svante vänder själv från oväntat gata, serverar Krille. Svante får lite till skänks där ute. Oj. Håller med Zlatan. Snyggt. Det där är ju en grön boll. Samme är först. Svante gör sin back. Skjuter själv. Bra Svante. Kan väggspela sig fram här. Ja, på sätt och vis. Så ut. Ola kan måtta in ett inlägg. Och det gör han Svante. Och så nära där. Ja, efter matchen Allan neka intervju står här med Svante Bäckström, vinst 3-1 mot Drängsmark, och säger som det. Ja, det var en otroligt dålig match kan vi säga. 3 enkla mål i början och så sen la vi av och spela. Och det kanske var klokt, spara oss för framtiden. Vad säger du om din egen insats idag? Ja, som sagt, du har frågat alla andra redan om intervju. Det säger väl allt. Sämst på plan. Men det är jag ändå glad över. Några fina konster i alla fall som vanligt. Minns, har du någon riktigt sån här klassisk som du kan bjuda på din bästa genom tiden i BK, kan du berätta om kanske? Ja, min bästa match dribblingsmässigt var en match mot Åbin tror jag för ett par år sedan. Då gick det riktigt bra så jag var in the zone. Men annars tror jag den bästa var mot Mjövallen förra matchen. För att ramla han ju ändå. Sånt är extra kul. Svante, vilken magi kan vi vänta oss här? Glidtacklingen har de i alla fall öppnat starkt med Clemens. Svante, tryck som kull, vi har en straff. Det blir leder till en masskonfrontation mot Odd Mikkelsen. Men det spelar ingen roll, när det blir, här blir den fjärde raka straffmissen. Rakt på.
Svante skjuter i mål! Ja visst, där kommer tvåan. Och det är Svante som får sätta dit den första. Sitt första mål i armvingen. Svante själv målskytt. Ja, det slumpade sig så idag. Och det, jag hade lite tur där. Men jag skulle nog kanske ha satt dit något annat läge också. Jag vet inte vilket, men man ska skapa en sån här match. Hur kom det sig att du kom till vingen så här helt otippat? Ja, ett hjärta letar alltid sitt hem. Du vet hur det är, Mogge. Det är ända sedan 96 när jag missade ett avgörande läge mot Hås i Örnkuppen. Vi kunde ha gjort 2-2. De leder med 2-1 tror jag efter den. Vi har varit bättre i alla fall. Det är det stora Hås-spöket. Så får jag bollen. Inspel från sidan. Och så gör jag två fotar förbi backen. Och så istället för att bara placera in den, för jag är jättenära mål, så satsar jag på, jag tänkte jag ska skjuta ett hårt skott till höger. Någonting jag egentligen inte kan. Och så går det rakt på mål och sen så missar jag. Det har jag tänkt på varje gång jag vill bli deprimerad av någon anledning. Säkert 10 år efteråt. Ja. Isn't enough for you, Morgan. Så länge vi får ha Osman i de här korta shortsen, då kan det gå riktigt bra. Jag har aldrig sett någon passa så bra. En stor spelare. Några segrar till så är vi uppe. Vi slutar på övre halvan. Järvt. Kan många säga, men jag säger det. Ja, vad kan man säga? Burträsk. Jag gör 10 dåliga säsonger. Det är dags för den kanske viktigaste matchen när det är att avancera från den här gruppen. Ljusvattnet mot Arnvingen. Här har jag tippat att Arnvingen skrällartat ska ta en 1-0-seger mot Ljusvattnet. Sen får vi se hur många skador det blir i den här matchen. Ja, där kommer 1-0 för Arnvingen! En kanske något otränad Emil Lindström släpper in det där enkla skottet av Svante. Svante. Haka som kul, Per Johansson. Jerker står och campar där ute. Även om man får passning på foten så tror jag inte han lyckas lyfta in den därifrån. Svante kan dra in den själv tycker jag. Och det gör han! Och han blir där med Arnvingens enda målskytt så här långt i turneringen. Skottet i mål! I mål av Svante. Han knyter näven och Arnvingen är återigen i ledningen. Men jag säger som vanligt med tillägget, but for how long? Tack själv Morgan, alltid. Vad fan säger du Jonas? Vi styr väl upp ett sexfaldigt leve va? Hurra! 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 Det är 3 poäng. Jag skiter i resten.